Hej krumelurer! Välkomna till min bloggvecka. Idag är det tisdag. Ja, ni kanske hör att jag är förkyld. Idag blir det nog en lugn dag faktiskt. Med att titta på film och sånt där. Hej. Hej. Vad gör du? Och så har jag en massa växter. Ja. Nu ska jag gå in igen och titta på film. Jag gjorde pasta och sån här kycklingtärningar istället. Och så är det lite ketchup på. Nu är klockan 4:10 och Jakob är antagligen på väg hem. Jag ligger i sängen och tittar på min favoritserie. Rädda bandet sällskap. Eso ya es una crisis total de pareja. Mira, Chris. Vad är klockan? Typ 8:30? Typ. Ja. Nej. Vi tänkte att vi ska köra ner till Maxi för att köpa nässpray. Jag lånade Jakobsen här nässpray, får vi se om det hjälper. Så råkar vi väl inte ner till apoteket nu då. Jag gör väl det imorgon då kanske, så att jag har en egen. Jag tror jag avslutar dagens blogg här. Så jag får se liksom ifall jag redigerar videon idag. På idag tisdag. Eller ifall jag redigerar imorgon på onsdag. Så att videon kommer upp även på onsdag någon gång. För jag känner att nu orkar jag inte riktigt. Liksom imorgon kommer det bli en roligare dag. Men tack för att ni tittade på dagens vlogg, så ses vi imorgon. Hej då!